Det är onsdag och idag sänder vi börslunch från fältet. Vi ska prata småbolag, favoritaktier och nyckeltal och dessutom ta del av lite framtidsspaningar inför 2026. Varmt välkomna till börslunch. 3 december i kalendern. Vi har med oss Thomas Bergström som är vd för Byggmästaren vid min sida samt ABG-analytikern och återkommande börslunchgästen Simon Jönsson. Simon är också vår värd här på ABGs investerardagar. Några intryck så här långt från konferensen? Först och främst kul att ha er här. Men jag skulle säga att vi är fantastiskt nöjda. Jag tror det är rekord i besökare, runt 200 anmälda. 50 bra bolag på plats och bra line-up. Så vi är väldigt nöjda här och det börjat bra här på förmiddagen. Vi är nöjda med line-upen också, Thomas. Du är ju du har 2 hattar. Du är här som börsspanare och entusiast. Du är också vd för Byggmästaren förstås, ett investmentbolag eller family office på börsen. Du har flera onoterade innehav i din portfölj, så jag undrar vad dina konjunkturintryck från de bolagen säger det. Jag har 5 onoterade och 2 noterade och i den så att säga mer gamla ekonomin om man uttrycker det så och med lite olika exponering. Nu är ju bolagsledningar och företagare experter på att anpassa sig efter förutsättningarna. Men jag tycker nog att både 24 och 25 har varit ganska trögt realekonomiskt. Och även transaktionsmarknaden har varit ganska avvaktande tycker jag. Hoppas på ett bättre 2026. Något som också har varit trögt har ju varit småbolagen som har haft det lite tufft sen pandemin, toppen under pandemin. Vad märker du av, skulle du säga, Simon, kring småbolagen just nu? Hur är stämningen egentligen? Ja, men det är väl så 3 tuffa år liksom, mer eller mindre. Småbolagen har stått still. Volatilt men mer eller mindre stått still avkastningsmässigt. Men jag skulle säga att det är ett par faktorer som gör att de ändå underperformat större bolagen. Och det är väl, en faktor kan ju vara att det är mer, generellt sett mer lokal exponering för småbolagen i Sverige. Och svenska konjunkturen har ju varit rätt så svagt och mycket exponering mot fastigheter och den sektorn har ju varit väldigt svag och det spiller i sin tur över till andra sektorer när fastigheter är svagt. Så det är väl en faktor och så höga räntor slår ofta mot småbolagen. Sen skulle jag säga flödesmässigt tror jag man ska inte underskatta hur AI-håsen har påverkat europeiska eller svenska small caps så att det suger liksom upp lite av likviditeten och luften i rummet för småbolag som annars kan vara hett på agendan. Så ja, men faktorer. Om vi nu får lite fart på konjunkturen till 2026, borde man i så fall exponera sig lite mer mot svenska småbolag? Ja, men kollar man på estimaten, jag kikade på de småbolag vi följer. Där räknar vi med i snitt 20% vinsttillväxt under kommande året. Då har vi multiplar som ligger runt 13 gånger vinsten och det är lägre än historiska snittet på börsen. Så det känns spännande. Flika in, Thomas. Nej, man kan väl lägga till på det att svenska konsumenten har ju haft det tufft de sista åren och den här inflationschocken som de utsattes för ett par år sedan sitter ju fortfarande kvar. Och barometrar och annat har ju varit svaga ganska länge nu. Nästa år så får konsumenten stöd av skattesänkningar och stimulanser på olika sätt. En bättre fart i ekonomin, men frågan är om hur mycket konsumenten kommer tillbaka. Men det har ju definitivt påverkat inhemsk BNP under de sista åren. Kan vi nämna Green Landscaping är väl ert ibland största, just nu näst största innehav som dragits med den här småbolagsmotvinden ganska hårt. Ja, typiskt small cap, market cap nu nere på 2,5 miljard. Omsätter 6 miljarder, har haft en fin utveckling de sista åren men har varit helt ute i kylan så att säga. Aktiemarknadsmässigt sista året är väl ner 40%. Trots att underliggande performance är svagare, men det är inte svagt. Och allmänt ointresse för aktier gör att den är ner 40%. Möjlighet för oss som är långsiktiga och aktiva ägare, vi har också köpt lite mer. Ja, man får en känsla helt enkelt att ni tror på det här bolaget och som jag förstår så har man gjort över 50 förvärv de senaste åren. Vad tänker du kring förvärvsmöjligheterna för dem framåt? Kan man fortsätta hålla i den här takten? Bolaget är Nordeuropas största aktör inom finplanering och skötsel av stadsmiljöer. Började i Sverige, rullade in i Norge, Finland, Litauen, öppnade i Tyskland för 2 år sedan. Och Tyskland är en jättestor marknad. Det finns en väldigt lång och bred pipeline av nya möjligheter och de har en beprövad tillväxtmodell i att förvärvsmässigt då öka på sin tillväxt framöver.
Bolaget är nu själva värderat under 10 gånger nästa år, ungefär på konsensus och har en fin modell. Sen självklart så har de påverkats 2025 av en svag makro i Sverige och i Norge som är också en stor marknad för dem. Men långsiktigt är strukturella trenderna för den typen av bolag är väldigt positiva. Jag kan flika in där med en spaning också. Så jag misstänker att ni kanske också drabbas av. Det är många andra serviceorienterade bolag som ändå har drabbats av lägre bostadsbyggande. Även om man inte har direkt exponering, som Green inte direkt har. Men så har det blivit att bolag som annars skulle jobba med att bygga nya fastigheter gör annat istället. Kanske fasadskötsel och så spiller det över och ökar konkurrensen på annat håll. Jag misstänker att det har påverkat Green också. Definitivt, och vårt andra noterade innehav är Infrea som jobbar med infrastruktur, och där har du exakt det mönstret att när byggandet stoppade så alla mindre markentreprenörer fick trängas på mindre yta, och det är väldigt hård konkurrens om projekten. Man säger att det finns mycket att räkna på, och det gör det, men det är också 6, 7, 8 anbudslämnare i varje anbud, så det är fortfarande hård konkurrens. På samma sätt kommer det bli när investeringarna verkligen kommer in. De större aktörerna kommer komma upp i projektstorlek och det kommer bli mer plats i pyramiden, så att säga, längre ner i näringskedjan. Så att det fungerar på båda sätt åt bägge håll. Jag noterade att Nya var ett av bolagen som presenterar här i morgon om jag inte har fel, eller om det var senare idag. Eftermiddag. Lite samma... Ja, de är på den sidan som går väldigt bra just nu och accelererar. Som borde kunna hjälpa hela byggbranschen här kommande åren. Det är infrastruktur då. Man ser att infrastrukturen har hållit uppe bättre än bostadsbyggande. Men det har inte kompenserat riktigt för lägre bostadsbyggande. Men nu ser man dock att in i nästa år så har ju bostadsbyggandet stabiliserats och kanske börjar öka lite grann igen. Samtidigt som infrastruktur också accelererar. Och Nya blir framförallt exponerade mot energisidan och energinäten egentligen. Svenska kraftnät och Vattenfall är stora kunder till Nya. Jag tror svensk infrastruktur är en fantastisk ställe att vara på kommande 15 åren. Alltså bara Trafikverket ska investera 1200 miljarder i trafiksystemet. Sen har du NATO, du har energisystemet, du har en allmänt underinvesterad infrastruktur. Sen tar det ju tid för pengarna att komma ut. Det som nu byggs är projekterat för 4-5 år sedan. Så att den stora pucken kommer ju komma framåt 28, 29, 30. Och är man då rätt positionerad, och Nya tror jag är ett fint bolag, så kommer det vara en fin plats att vara på. Spännande. Hörrni, mycket intressanta reflektioner. Vi ska hinna nämna lite nyheter också. Om vi tittar till börsen så kan vi notera ett klädlyft för H&M rivalen Inditex efter deras starka rapport. De lyfter ungefär 8%. Däremot så är det lite svagare för Hugo Boss som rasar tvåsiffrigt på sänkta prognoser. Apropå H&M så kan vi nämna att Katrin Wigsell som har varit eller haft en chefsposition inom koncernen nu får ta över vd-jobbet på Rusta. Hon efterträdde Göran Westberg och tillträdde den 1 juni 2026. Vi noterar också att Avanza faller på börsen idag efter svaga nettoinflödessiffror för november som var det lägsta på närmare 3 år. Det följer Nasdaq-data igår som var svag, då rörande avslut. Och vi i studion har väl pratat lite om det här kan ha att göra med en orolig börsmånad generellt, eller om det är så att konsumenten slutar spara och istället börjar shoppa på Black Friday. Jag vet inte ifall det är någon kort reflektion kring konsumenten här, ifall vi kan få det. Nej, men som vi nämnde innan, jag tror att konsumenten var väl lite bättre, sett tendenser på att ändå viss e-handel och sånt har sett okej ut och att det kan bli ännu bättre nästa år liksom, och det kan sin tur att lyfta svenska ekonomi. Ja, vi såg en stark Black Friday också. Men vi ska gå vidare, eller hur Gabriel? Vi ska snacka lite konsultbolag. Vi har några konsultbolag på agendan här idag. BTS är ett av dem. B3, Prevas, Ework också några stycken. Dina tankar där? Ja, men för att koppla tillbaka till det vi sa innan om AI-håsen och så är konsulterna kanske en av de största förlorarna på pappret i alla fall än så länge. För att vi tror att AI kommer konkurrera ut dem helt enkelt. Ja, exakt. Och där har vi sett liksom en tuff marknad senaste 3 åren för konsulterna. Nedgående marknad, prispress. Nu sa ju Ework här på morgonen att de ser en stabilisering och att det finns tendenser för tillväxt under nästa år, men kanske mot andra halvåret då. Så de ser väl någon typ av vändning där. Man kan notera att nya vd köpte aktier för 20 miljoner för några veckor sedan.
BTS grundare Henrik Ekelund köpte ju aktier för 30 miljoner här för ett par veckor sedan också. Jag tänker väl lite så här, konsulterna kommer nog drabbas hårt av AI på sikt. Framförallt intäktsmodeller med att sälja timmar och sånt tror jag kan få stora problem. Men det känns som att alla dras lite över en kam just nu. Och bolag som BTS som kanske mer levererar en liksom helhetstjänst till kunder, en viktig partner, mer strategiimplementering. Det är inte att sälja liksom IT-utvecklingstimmar. Gjort det bra historiskt, borde kanske klara sig bättre och ja, det är intressant att gå i de tankebanorna kan jag tycka. Thomas, Ework är väl en konkurrent till ett av era bolag? Ja, jag såg nyheten om Ework och kan skriva under på det. Att vi ser också ljusningar nu på konsultsidan. Vårt bolag är marknadsledare i Sverige på bemanning till fastighetssektorn. Ja. Har en tredjedel av den marknaden ungefär. Och har haft några svagare år, men har nu liksom bra tempo in i nästa år. Och jag tror att det kommer tillbaka nu. Intressant. BTS tycker jag är spännande som ett utköpscase nu när det har blivit lite handlats ner väldigt mycket. Jag tänker mig att en amerikansk jätte kan suga upp det, vad vet jag. Ja, men exakt. Och det känns som att den har gått ner mycket på interna faktorer. Det är inte marknaden som har varit lika dålig för BTS som för kanske andra IT-konsulter då. Det är mer internt, man har haft fel fokus. Sen Jessica då som blev vd efter Henrik, hon var ju USA-chef innan och styrde upp det jättefint där tidigare. Så lämnade hon, tog in en ny extern vd, det har inte alls funkat. Nu är hon tillbaka och ska styra upp USA. Ja, skulle kunna vara mer interna problem för BTS än för IT-konsulter som kanske är lite mer marknaden som är svag. Så det är en intressant spaning där. Vad är internt och vad är marknaden? Så jag menar, när man har vinstvarnat här nu på grund av situationen i Nordamerika, om jag tolkar det rätt då, så borde det vända ganska snart. Ja, det borde bli tydligt bättre i 2026. Så de känns konfidenta i en vändning där i USA. Thomas, för de tittare som inte har jättekoll på Byggmästaren, du nämnde att ni hade lite fastighetsserviceverksamhet där. Ni var en gång i tiden ett fastighetsägande bolag, det har ni slutat med och kommer inte att bli igen, väl? Sedan 2019 så är vi ett investmentbolag som driver värde med aktivt ägande. Så vi har en fokuserad portfölj, 7 innehav, 2 noterade, 5 onoterade. Jobbar genom styrelserna med en lång horisont och utvecklar de här bolagen som en aktiv ägare. Är det jobbigt? Är det här en tid av underuppskattning också för ägarbolag med onoterat i portföljen? Vi pratar ofta om att Kinnevik skulle behöva mer transaktioner för att synliggöra värden. Gäller det er också? Aktivare med nya marknader? Jag tycker att investmentbolag, det är ju en fin klassisk svensk nationalsport. Vi har många fina investmentbolag. Det är en fantastisk ägarform för att driva bolagsutveckling och det är också en fantastisk sparform för alla aktieägare. Så att det är en väldigt bra ägarmodell. Långsiktig, mycket egna pengar, kött och blod och utveckla bolag på lång sikt. Och ni har ju en rätt stabil kassa just nu. Vad letar ni efter härnäst? Ja, vi letar efter duktiga människor som har spännande idéer där vi kan tillföra expansionskapital, komma in tidigt, vara en partner och hjälpa dem att realisera sina visioner och sina tillväxtplaner. Organisk tillväxt får gärna vara kompletterad med förvärvsdriven tillväxt, vilket vi ser till exempel i Green Landscaping och även i Safe Life som är vårt största innehav. Så den typen av innehav, beprövade affärsmodeller, skalbart, uthålligt, där vi kan tillföra expansionskapital för organisk och förvärvsdriven tillväxt. Men letar ni även noterade bolag? Det finns mycket spännande i noterad miljö. Det finns många lågt värderade small- och midcap-bolag nu. Den positionen vi söker är mycket svårare att uppnå i noterad miljö. Så att det kommer dra mot det onoterade. Och det är så att hittar man ett fint bolag, man connectar med ledningen, entreprenörerna, då vill man äga så mycket som möjligt. Och då även det kommer dra mot onoterad miljö. Jag presenterar dig som en aktieintresserad vd också och jag tänkte be er båda om ett favoritnyckeltal eller liksom ett konkret redskap när man närmar sig aktier. I ditt fall blir det väl kanske i privata investeringar, men något redskap du kan förmedla till tittarna eller något nyckeltal du gillar? Men jag fuskar och säga 2 då helt enkelt. För om man bara ska kolla på ett metric för analyserat bolag så skulle jag säga avkastning på sysselsatt kapital. Får jag bara ett metric för att liksom kolla över tid hur ett bolag har presterat om jag vill äga eller inte, så kollar jag på EPS-tillväxten. Enkelt och klassiskt. Vill du reflektera över dem? Jag måste också ha 2. Det är ju så som aktieintresserad privat investerare så måste man sålla i bruset. Ja. Måste man ha några tumregler som
som träffar nästan rätt. Och, jag är fundamentalist, funderar mycket på kassaflöde och jag gillar fritt kassaflöde till equity. Det vill säga det kassaflödet som blir kvar för att antingen bygga kassa eller amortera skuld. Det är det så att säga som givet konstant EV driver värdet. Så det är det ena. Och det andra är EPS-tillväxt. Och om man förenklar lite kan man ju summera de där två. Ja. Equity yield och vinsttillväxt. Och då får man vid konstant multipel en indikation på vilken avkastning man kan förvänta sig. Sen träffar man nästan inte alltid helt rätt med sådana här tumregler, men det är någonting jag tittar på. Ja, kul att reflektera över. Skulle vilja ha ett par ABG-favoriter till. Jag vet att du gillar Nyab som vi pratade om tidigare, men jag tror att Proact och Catella också kan vara ett par. Ja, exakt. Ja, men vi pratade lite om BTS som är intressant. Ja. Alla de här bolagen är liksom ensiffriga multiplar nu och det är ganska ovanligt egentligen historiskt. Bra bolag i grunden. BTS pratade vi om, Nyab pratade vi om också. Helt rätt exponering. Till skillnad från mycket andra small cap nu så växer ju Nyab liksom 30% organiskt och helt rätt positionerade. Handlas ändå på ensiffriga multiplar. Så de har ju verkligen fått en stämpel som är liksom, ja, någon byggstämpel som de egentligen inte förtjänar i mer konsulthållet skulle jag säga. Exakt, Proact, Catella också. Välskötta, bra bolag tycker vi. Ensiffriga multiplar. Proact kanske också påverkas lite av konsultnedgången och konsultrisken. Men de är ju rätt positionerade med det här med lokal förvaring av data. Liksom lokal datalagring. Där är ju liksom, det är ju Nyabs gren helt enkelt. Och Catella har ju sina fastighetsfonder som är stabila och bra. Bra kassaflöde och billiga multiplar på det. Vad tror du om börsen, Thomas? Svårt att säga. I år är väl OMX30 har väl gått nästan dubbelt så bra som breda index, vilket betyder att small och midcap har gått svagt. Så att man kan hoppas på en rotation nästa år då, att small cap, midcap kommer tillbaka lite. Så det tror jag är en bra plats att vara på. Vi är fortfarande på hoppas, både när det gäller konjunktur och small caps återkomst. Vi är inte på vi ser det verkligen hända. Tolkar jag det rätt då? Nu har vi haft styrelsemöten i alla bolag och det är Ja. budgetdiskussioner för nästa år. Och i alla fall så ser jag förbättringar 2026. Sen så har man sagt det nu i 1,5-2 år och man vill gärna se att det händer också. Efter Q1 kanske vi kan snacka igen. Ja, Är gärna. det någon avslutande reflektion här? Jag håller med där. Men vi har dock gått ifrån det här med att det är dåligt till att det har tydligt stabiliserats tycker jag i väldigt många sektorer. Och där vi har börjat nu också se den här uppgången, liksom, långsam gradvis förbättring i liksom, allt från byggstarter till vad konsulterna säger. Som borde liksom börja synas nu. Det har ju tagit lång tid men nu börjar det ändå se lite bättre ut. Och så kommer konsumenten tillbaka nästa år. Om konsumenten kommer tillbaka nästa år. Vi brukar ju prata gaming när du kommer till studion väldigt mycket. Gaming känns också som en sektor som har varit i kylan i ganska hög utsträckning. Någon reflektion kring en vändning där? Ja, men reflektionen där är väl att efterfrågan där har varit stabil och bra under flera år. Det har växt senaste 3 åren. Det syns inte i aktierna för att konkurrensen blivit mycket tuffare. Så innan pandemin mot idag så har väl efterfrågan kanske ökat 50%, men investeringarna är 3-dubblade. Så det har varit en överutbud på marknaden i flera år som har jobbats ner gradvis. Så det är problemet i gamingmarknaden. Men annars är efterfrågan för konsumenten ser bra ut. Det är ju en del gamingbolag här idag. Har du fått några dagsfärska signaler? Ja, G5 kommer vi ha senare. Så vi får se vad de säger då. Annars är det inget nytt från idag. Nej. Tycker du om dataspel eller spelar dobbel eller betting? Gamer inte, bettar inte. På börsen bettar du ju. Kan inte, det är ingen betting, det är att placera och investera. En sista placeringsreflektion då. Ni är ett av alla bolag som återköper aktier på börsen. Hur tycker du det går? Jag tror att ni köper relativt mycket av dagsomsättningen. I procentuella tal, Ja. i belopp väldigt lite. Vi har ett program som är på 50 miljoner som löper till årsskiftet. Vi köper lite varje dag när vi kan, men det är ganska små volymer. Något jag ofta frågar mig liksom innan jag somnar på kvällarna är om det blir färre aktier, lägre floats i bolagen där ute och att det blir en likviditetsförstörare. Jag vill inte anklaga dig som vd, men är det ett strukturellt problem på sikt? Ja, teoretiskt så måste det vara som du då tänker. Sen tror jag i vårt fall så var det mer en signal om vår tilltro till vår egen portfölj
och ett resultat av en fin delexit som vi gjorde i augusti när vi fick ut betydande likviditet och vill föra tillbaka en del. Och det behöver jag inte fråga, analytikerna älskar återköp. Ja, men jag kan säga att det blir vanligare och vanligare tycker jag. Ja. Det är inte många som har exekverat på det, men jag tycker att i diskussioner som vi har med bolagen så märker jag mer och mer att bolagsledningen själva kanske tar upp. Ja, men vad tycker ni om återköp? Mer än tidigare var tvärtom, att man har legat på bolagen hela tiden. Men när ska ni göra återköp? Och så har de sagt, ja men det är upp till styrelsen. Men nu är det lite mer från bolagens sida tycker jag, att de pratar om det. Väldigt fin EPS-drivare i kassaflödespositiva bolag. Om vi minns Swedish Match som köpte tillbaka 70-80% av sin aktiestock under många år. Det var ingen annan som ville köpa Swedish Match, tyvärr. Simon Jönsson, Thomas Bergström, väldigt roligt att ha er här och att vara här. Noel, när kommer nästa börslunch? Nästa börslunch kommer imorgon 11.45. Det är du som sänder det, va, Gabriel? Eller? Den är bra. Ja. Missa inte det. efn.se och i appen. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.